Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. I den här videon så tänkte jag visa hur man kan customize sin MacBook. Först och främst så har jag en ny MacBook. Jag har då köpt en MacBook Pro som ser ut så här. Jag vet inte om jag har visat min dator innan, men vissa av er kanske vet att jag hade en likadan sån här dator innan. Så jag tänker att jag måste börja med att berätta vad som har hänt med min dator. Vart vi har en ny dator. Okej, så historien börjar i fredags och nu kommer jag bara berätta det. Jag har varit skitledsen, skrattat lite och skämts lite. Men nu kommer jag bara berätta det som det var. Och det var så här, i fredags så ska jag till min praktikplats och sitta på kontoret. Och jag ska köra dit. Då tar jag med mig min gamla dator i sitt fodral och går ner till bilen. Där jag bland annat ska slänga sopor. Jag typ håller på att svara något jobb. SMS på telefonen. Jag är lite stressad. Så då lägger jag datorn upp på bilen. Sen börjar jag helt enkelt att köra mot Malmö. Och när jag kör så känner jag mig betraktad på något sätt. Jag känner när jag kör i rondellen så tittar någon lite på mig i min bil. Och sen så känner jag när jag kör längs gatan att folk tittar lite så här. Och jag liksom kan inte komma på vad det skulle vara. Sen kommer jag till ett rödljus och då är det någon som tutar ordentligt på mig. Då råkar det vara typ såhär några män som sitter flera stycken i bilen. De tutar och skrattar lite, så jag tänker väl rätt eller fel typ att det är att de tutar på mig för något jag har gjort i trafiken. Så jag väljer liksom att inte möta deras blick. Jag bara sitter så, tittar bort och sen så kör jag ut mot motvägen. Och då är det en person till som gestikulerar till mig. Som jag liksom så här. Varför gjorde så förstår jag inte heller. Men såklart, jag är inte... Jag är inte dum, så att jag tänker just det är något fel på bilen. Så då svänger jag på en mack och tänker att jag måste kolla igenom bilen och se om det är fel. Hittar ingenting. Sen parkerar jag ganska nära mitt jobb och börjar gå den sista biten. Och när jag är mitt på David Halls torg så blir jag helt kall i kroppen. Och då så känner jag, vad fan gjorde jag av datorn? La jag den uppe på bilen när jag slängde soporna? Det går upp för mig att jag har låtit datorn ligga på taket hela vägen till jobbet. Hela vägen hemifrån tills att den här lastbilschauffören på motorvägen gestikulerar på mig. Så har jag haft datorn på biltaket. Då får jag i alla fall panik. Så jag springer tillbaka till bilen och hoppas att jag har den på bilsätet. Att jag har tagit ner den. Men det har jag inte. Så då åker jag hem till mina föräldrar. Jag och mamma, vi kör hela vägen till Lund. Och sen så kör vi hela vägen tillbaka till Malmö. Och på motvägen så ser jag mitt datorfodral. Och då tänker jag först så, oh my god, den har klarat sig. Den ligger där. Sen så går jag ut på vägen. Och då ligger ju min dator bredvid. Alltså helt. Smashed. Det är det som hänt med min dator och oavsett om jag får ett lyckat försäkringsärende eller inte så har jag behövt köpa en ny dator. Så i den här videon så kommer jag att visa hur man kan customize sin MacBook. Och i det menar jag lite vad för saker man kan ändra och fixa med för att göra sin dator mer personlig. För att min förra dator var väldigt personlig och jag hade fixat mycket med den. Nu tänkte jag göra det med denna datorn och visa för er hur man kan göra det. Jag har planerat lite i min bok och de sätten som jag kommer att customize min dator på är att jag kommer göra en egen bakgrundsbild. Jag kommer göra så här sticky notes eller anteckningsnotes. Jag kommer att göra en analog klocka. Jag kommer att byta ikoner på mitt skrivbord på mapparna. Jag kommer att visa lite sätt som man kan customize sin Google-sida. Jag kommer att ge lite tips på hur jag organiserar i mappa. Sist så kommer jag ge lite idéer på hur man kan organisera i sin digitala kalender. Nu kör vi igång! Okej, så det första är att jag ska göra en egen bakgrundsbild och just nu så har jag någon sån här Apple-bakgrundsbild. Jag kommer att göra ett collage av lite bilder som jag tycker om och jag har faktiskt redan förberett det. Och det här är lite random bilder från Pinterest som jag bara tyckte var fina. Då kommer jag använda mig av ett program som heter Canva, eller en hemsida. Då kommer jag skapa en design med de här måtten. Jag hade 16 på höjd och 25 på 60. Okej, så på den här bilden så kommer jag dra in alla mina bilder och helt enkelt bara göra ett litet collage. Och det här är jätteenkelt och Canva är för övrigt gratis om du vill testa göra detta. Då drar jag in alla mina bilder. Så. Och sen så kommer jag helt enkelt bara börja att beskära dem på ett sätt som jag tycker blir fint. Nu är jag klar med mitt collage och det är som sagt väldigt enkelt att göra ett sånt här collage och alla de här bilderna kommer från Pinterest. Sparar jag det här collaget och det gör jag bara så. Spara som PNG, det är som att det är den filen du får bäst kvalitet i. Sen drar jag ut den på mitt skrivbord. Sen går jag in på systeminställningar och så kommer jag dra in den. Så.
Okej, så nästa grej är sån här sticky notes, eller det vill säga typ post-it-lappar som du kan ha på din dator. Och då går du till launchpad, där i övrigt, och så tar du fram kom ihåg lappar. Och det man kan göra med de här lapparna är att göra dem lite finare. Då kan man helt enkelt byta färg på dem. Och man kan byta storlek och generellt utseende och lite så. Och sen kan man även välja ett typsnitt. Och då tänker jag att jag tar Helvetica typsnitt. Så till exempel. Och ja, jag använder ju mycket to-do-list på papper. Men det är ändå ganska nice att ha dem på datorn. Om man typ sitter vid sin dator och kommer på någonting som man vill fixa snabbt. Så det är så man gör kom ihåg lappar. Så nästa grej som man kan göra för att göra sin dator mer customized är att lägga till en sån här digital klocka på skärmsläckaren. Den som jag kommer tipsa om kommer från Flicklo, jag vet inte om man säger det. Så den här hemsidan har en sån här klocka och den lägger man till så här. Man börjar med att ladda ner den. Den är gratis, jag kan inte ansvara för om ni får något shady av att ladda ner sån här grejer. Men dubbelklickar du på den. Och då installerar jag på den här användaren. Och där dyker den upp. Sen ska jag nog sätta på en sån här 24 timmars klocka. Så här blir då din skärmsläckare när den är klar. Och jag tycker det är väldigt fint istället för det här vanliga svarta bara. Nästa grej man kan göra som är väldigt fint är att man kan byta de här ikonerna. Och man kan göra det såklart på alla mappar, men jag tänker att jag bara byter på liksom mitt skrivbord. För att i mapparna kan det vara blå. Det här är ju mer för att det ska vara snyggt. Liksom. Då behöver inte varje mapp ha det här. Okej, så för att göra detta så öppnar du bilden. Och så tar du Command A för att markera hela. Command C för att kopiera den. Sen öppnar du Info. Och så klickar du här. Och så klistrar du in den. Så här blir det då. Och ja, jag tycker faktiskt det blir väldigt fint. För att de här blåa mapparna kan ju vara lite tråkiga. Och nu så matchar det faktiskt även lite med de här stjärnorna som jag har lagt in. För många så är ju Google det första som kommer upp när man öppnar sin webbläsare. Och Google-sidan kan man då lägga ett tema på eller customize. Då går du in på google.com. Sen klickar du på inställningar. Och så går du ner till utseende. Och då kan man då välja ett tema. Det finns då alla de här olika temana. Och jag tycker till exempel att det här temat är väldigt fint. Då lägger man till det som ett tillägg. Och då blir din Google Chrome helt enkelt så. I Chrome så kan du ju även tänka på att ha de här bokmärkena här. Jag använder dem hela tiden så att om jag ska in på min privata mail, skolmail, företagsmail, fotoschema, typ lite studentportal och sånt. Så att det är också ett tips om man vill ha lite mer personligt på sin dator. Nästa grej jag tänkte visa är hur man organiserar i sin kalender. Just nu så har jag faktiskt gått tillbaka till Bullet Journal så jag skriver min kalender på hand just nu. Men under hela terminen på universitetet så använder jag kalendern i datorn. Och det är just för att man kan prenumerera på scheman så man slipper skriva in det för hand hela tiden. Och då går du helt enkelt in på din iCal eller kalender. Och nu som sagt är det väldigt glest i min kalender. Som att dels jag inte har föreläsning och dels att jag inte använder den. Utan jag använder som sagt min bullet journal för att skriva in min kalender. Tyvärr nu så ser jag att mina skolgrejer saknas i kalendern eftersom att de tas bort när de har varit. Så att mellan alla de här grejerna så ligger det ju då skoluppgifter. Och mitt tips är då att bestämma en färg för varje kalender. Och de som jag har är träning, privat, jobb, skola, fotoutskott. Sen har jag prenumererat på de här kurserna. Man kan då skapa en ny kalender. Och så döper man den kanske till exempel till YouTube. Och så har jag ju faktiskt redan lila så jag får typ ta en annan färg. Och då så högerklickar man och så väljer man, nu tar vi den, den var ganska ful, men sådär. Och sen så skriver man till exempel att man ska träna efter det så är den gul. Och sen så kanske jag ska skriva uppsats, oj. Ni fattar, så ser man lite vad man har och vad som är vad istället för att bara känna typ att allting är samma färg. Så det är ett sätt man kan customize i sin kalender. Sist men inte minst så tänkte jag tipsa lite på hur jag organiserar i mappar.
Och jag tänkte ta min skolmapp som exempel. Och jag pluggar då en utbildning som heter digitala kulturer. Då har jag organiserat det här efter varje termin. Och jag vet faktiskt inte hur mycket som finns kvar nu. I och med att min dator försvann. Och jag inte hade allt minne ledigt på iCloud. Så har jag inte fått tillbaka allt jag hade. Men jag har fått tillbaka ganska mycket. Men om vi till exempel går in i termin 1. I termin 1 så ligger varje delkurs. I varje delkurs så finns det föreläsningsanteckningar. Och sen så ligger det examinationer. Och sen typ artiklar. Och så har jag byggt upp det varje gång. Att det är föreläsningsanteckningar. Och sen examinationer. Och så kör jag så i varje kurs, i varje termin. Så om jag vill gå tillbaka och hitta någonting så går det väldigt fort. Att det var termin 3, det var dika 32, det var föreläsning 9. Det här var alla sätt som jag brukar customize min MacBook. Hoppas ni tyckte det var lite roligt att kolla på. Jag har alltid tyckt det var lite kul att göra min dator eller min telefon lite så här speciell för mig. Och jag känner mig mer inspirerad när jag ska använda min dator. Om det dels är ordentligt reda, men också att den ser fin ut. Det här blir dagens video. Får jättegärna prenumerera på min kanal om du ändå hinner kika på mina videos. Och annars så ses vi på söndag när nästa video kommer. Hejdå!